Idag ska du få höra en fascinerande historia om en man som hette Sören Jakobsson och som levde mellan 1932 och 2022. Han växte upp i Småland strax utanför Växjö och var en helt vanlig pojke tills en dag när han fyllde 10 år. Och då fick han en idé. En idé som skulle följa med honom i resten av hans liv. När hans mamma frågade honom vad han önskade sig på sin 10-årsdag så tog han ett djupt andetag och svarade 10 pingisbollar. Mamman tyckte att det var lite underligt, men sagt och gjort så fick Sören sina 10 pingisbollar som han la i sin byrålåda i sitt rum. När han fyllde 11 år önskade han sig 11 pingisbollar. När han fyllde 12 år önskade han sig 12 pingisbollar, 13 år 13 pingisbollar och så här skulle det fortsätta. Under tonåren önskade hans vänner sig utlandsresor eller en moped, men inte Sören, bara pingisbollar. Han använde dem aldrig, han la bara pingisbollarna i sin byrålåda och var noga med att de inte tappades bort. Åren gick. Och Sören blev äldre. När han var 24 år var han på första sidan i den lokala tidningen Östra Småland-nyheterna. Det dröjde inte länge innan nyheten om Sören och hans pingisbollar spred sig över landet. Ingen hade någonsin varit med om något liknande. En man som bara önskar sig pingisbollar. Sören fyllde 30 år och 30 pingisbollar fick han. 40 år, 40 pingisbollar. Vid 43 års ålder hade nyheten nått utlandet. Först Danmark och Finland och inom kort pratades det om Sören på radion i USA och även i England. You will not believe this next story. A 43-year-old Swedish man named Sören Jakobsson has been collecting ping pong balls all his life. From the age of 10 and every year on every birthday throughout his life, he has only wished for more ping pong balls. Breaking news. Sören Jakobsson from Sweden has collected thousands of ping pong balls since he was 10 years old. And the question on everyone's mind, why? Nyheten fortsatte att sprida sig. Löpsedel efter löpsedel, nyhetsinslag efter nyhetsinslag. Sören Jakobsson, pingispongdando, nande korvasenchudando. Nej, jag vill bara säga det att han har sparat de där pingisbollarna sedan han var 10 år gammal. Och man undrar ju när fan han ska sluta med det. Sören fick till och med en pizza uppkallad efter honom på den lokala pizzerian. Det var en pizza med tomatsås, ost och marshmallows. Även om nyheten om Sören och hans pingisbollar svalnade över tiden så fortsatte han att önska sig pingisbollar varje år på hans födelsedag. 60 år, 60 pingisbollar. 70 år, 70 pingisbollar. När Sören var 90 år fick han tyvärr ett dåligt besked från en läkare. Och läkaren berättade att han bara hade 6 månader kvar. Att leva. När det var nära slutet låg Sören i en säng på sjukhuset. Han hade sin familj och sina vänner runt sig och även om han visste att slutet var nära så var han ändå på bra humör. Han hade kontaktat den lokala nyhetstidningen och bett dem att komma dit. Sören hade bestämt sig för att berätta sanningen bakom alla pingisbollar. Nyheten om avslöjandet spred snabbt över landet och man livesände hela förloppet på TV och radio. Folk samlades på gator och torg, i sina soffor hemma och alla var förväntansfulla. Varför hade han önskat sig pingisbollar hela sitt liv? Vad var syftet? Vad skulle han ha dem till? Det skulle alla snart få veta.
Sören låg i sängen. Hans kropp kändes svag. Han såg på sin fru, sina barn och sina barnbarn. Ett bra liv hade han haft. Det var en sak som var säker. Sörens fru kramade om hans hand och tittade han djupt i ögonen. Sören, vad skulle du ha alla pingisbollar till? Sören såg på sin fru och tänkte efter en stund. Jo, jag skulle ha dem till... Tyvärr dog Sören innan han kunde berätta anledningen bakom alla pingisbollar. Och nu när du har kommit så här långt i berättelsen så finns det egentligen bara en sak att säga. April, april och tack för att du har tittat.